God morgon, god morgon, god morgon, och, god morgon, god morgon. Nu står vi ju faktiskt vid Näs fabriker och den här gamla gubben är med. Här programledare, vet du. Hur säger man god morgon på gotländska? God morgon. Morgon, morgon. God morgon. God morgon. God morgon. Nej, men jag har styrt en rip-off på bäst i test åt er. Ja. Det ska bli kul tycker jag. Ja, helvete vad du har styrt också. Ja. Vi har ju sett. Vi får ju säga också. Vi kommer ju sitta med er i panelen och reflektera över våran insats idag. Vi är så jävla narcissistiska. Vi sitter, vi är tre stycken där. Vi är tre här. Vi vill se oss själva. Ja. Såna är vi. Ja. Fan om vi inte ska reagera på detta. På det här, detta på också. Det här, ja. På det här, ja. Då, välkomna, idag ska vi reagera på våra reaktion där vi reagerar på oss själva. Ja. Nej, vi skiter, vi kör det. Sett på din story när du la upp de här breven med vaxstämpeln och grejer. Du har fan gått in för det här. Ja, men jag har det. Jag tycker jag hoppas att ni ska bli glatt och överraskade. Och det är ju uppbyggt på tre stycken huvudtävlingar där ni samlar poäng. Trean får ju bara två poäng. Mm. Den som kommer tvåa får 5 poäng och den som vinner får 10 poäng. Uff! Och sen så avgörs allting liksom i en sluttävling där man kan samla på sig 50 poäng. Ja, oh, så man kan vinna om man kommer sist i alla de första. Jajamän. Ja, det är bra. Och vinnaren vinner, förutom äran, vinner också 10 000 spänn. Oh! Att skänka till valfritt välgörande ändamål. Och det är faktiskt tack vare en samarbetspartner till mig. Ja. Som jag har haft jättelänge, som heter Teofil, som är schyssta och... Vad gör de då? De gör beslag, handtag, inredning till garderober, kök, allting. Aha. Möjligt. De är grymma, så att är det någonting ni behöver så kolla där. Vi lägger en länk nere i beskrivningen så kan ni gå in och kolla på hemsidan. Det är jättefint, men får man typ dela upp det så här... Om man ger 5 000 till välgörenhet så tar man 5 själv typ. Till dig är det ju oavsett en välgörenhet. Mikropenisfonden är det du har va? Ja. Just det, det är den. Vår slogan är ju, vi är små men vi är många. Vet ni vad? Mot ladan. Ja. För att det är kallt och jag vill dra igång det här. Du var nära på att avskära på din egna där. Jag tyckte det var tyst då. Jag tyckte det var lite bra. Ja, det var bra. Ja. Nu är det dags för första tävlingen då. Första deltävlingen. Jag har inte, minns jag inte. Nej, jag har inte vad jag gjorde. Nej, men jag har inte sett liksom helt ut det riktiga bäst i test. Nej, inte så heller. Jag kommer ihåg att första tävlingen här när jag gick in så var det så här, oj vad spännande. Jag har bara sett liksom trailers och korta klipp sådär. Mm. Ja, exakt. Så att man var taggad på det här. Hej. Välkommen. Stig på. Ja. Stig på. Här sitter vi och myser i kylan. Släck ljuset. Med hjälp av material i rummet, släck ljuset. Den som lyckas släcka ljuset från längst avstånd vinner. Du har 10 minuter på dig. Din tid börjar nu. Åh, okej. Okay. Ja, men det är bara att testa lite. Alltså... Vänta. Ja, ah, okej. Okay. Om jag släcker ljuset, då är det över. Så jag får inte gå fram och testa, liksom. Fan! Det här är ju så jävla dumt. Alltså, första tanken är att jag vill ta ljuset och kasta det. Okej, okay, Niklas, följ med ut. Ljuset ska stanna kvar i rummet. Nej! Nej, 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 nej. Men fan, nu känner man sig riktigt dum. Jag får inte ta med den ut. Släck ljuset med hjälp av materialet i rummet. Jag är rätt säker på att jag kan träffa ljuset med ett paddelrack. Eller om jag kastar det längst bort ifrån. Jag måste bara fråga här. Vad fan, varför... Det ligger ju jättemånga rep och massa möjlig skit. Ja. Kopplar ni inte det från början? Liksom? Nej, ingenting. Jag tänkte först att jag skulle blåsa ute med slangen. Ja, ja men du och jag tänkte nog ganska lika i första där. Nu är det dags att köra. För att jag minns att jag tog också någonting och så... Men jag ville inte göra det. För att det här, är ju, det här kan inte vara det bästa. Typ. Nej. Ja. Då släcks ljuset. Nej men det här är inte. Han är på gång. Nej, på riktigt. Jag vill inte. Och jag sa exakt samma. Nej för fan det är för nära. Ja. Ja men det fattar väl att det inte blåser eller vad? Jo alltså går jag närmare så gör det ju det men då fattar jag att det kan inte vara det bästa liksom. Du kan inte stå 7 meter ifrån och blåsa men lövblås det går inte. Vet du, jag tänkte att alla de grejerna som låg där, man tänker ju att jag ska inte använda något av det här egentligen. Det måste finnas någonting smartare. Mm. Det här är bara liksom en vilseledning att använda redskapen tänkte jag. Ja, men jag borde inte göra så, det är dumt. Det måste finnas någon enklare lösning. Jag tycker det här var lite för lätt. Så jag gör så här, jag rör inte ljuset. Brains. Jag rör inte ljuset nu. Chalmers. Jag har inte rört ljuset, det är repet. Ja. Ja. Nej men. Du kastar racket istället för bollen.
Nej! Från längst avstånd ska man släcka ljuset. Nej, jag går ut, vet du. Då är det jävligt långt. Fan! Vad gör du? Så nära! Fan, du vet, jag skulle behöva en avbitare för det. Hela den här slangen skulle aldrig, kommer aldrig gå. Jag har något jävla plaströr, musfälla, paddelrack, tejp. Men du. Kan jag bränna av skiten kanske? Det går ju inte att vara närmare än vad jag är i så fall. Det är nästan som att man har missuppfattat uppgiften då liksom. Nära! Nej men vad i helvete? Ja, det är så sjukt! Jävla kan jag satte, vad heter veken. Det? Veken. Du träffade? Ja. Jävla vad sjukt. Ljuset stod kvar, det har inte rört sig. Det är helt otroligt. Det var ingen tanke bakom det. Det var. Undrar hur långt det var. Jag satte det! Va? Jag satt ju stumpen, vad heter det? Stumpen. Mäter vi... 9,60. Ja, det är bra. Återstår om någon annan... Om någon annan är listigare. Eller inte. Okej, okay, ja. Tack. Jag får ju panik när jag släcker. Jag ska stå så långt ifrån ljuset som det bara går. Det tog dig liksom 7 minuter att komma på det. Ja. Vänta lite här i helvete. Ska jag vara långt ifrån? Ja. Nej, det tog en stund. Leonidas. Alltså, min plan är att välta ljuset för då kommer det slockna. Ja. Kolla nu, titta nu. Vad gör jag står? Rumpan emot med laggorn. Där! Slocknade! Nej! Nej! Ja, det här får inte du spoila. Jag skulle ju såklart tagit ut allting. Gjort exakt samma sak men gått med hela slangen ut. Fuck också! Bra jobbat. Åh jävlar vad jag stör. Det där kommer de göra, vet du. Jonas Fagerström. Fan! 12,50. Ja, det är bra. Ja, det är bra. Ja. Alltså, nej men fattar ni vad jag fick panik där? Och du står precis utanför! Du kom med, repen kunde inte gå längre heller. Alltså jag kom ju på det efteråt. Jag hade ju kunnat koppla på repet på slangen och jag hade kunnat fan gå hur långt som helst. Ja, Borås. Ja. Jag hade kunnat kasta bollen också från Borås. Ja, vi ser. Får du mäta här sen? Är det släkt? Alltså är det godkänt? Det är godkänt. Bra jobbat. På riktigt? Hur många meter blir det? Ska vi mäta? Ja. Ja, men vi mäter till 13 alltså, meter jämnt. Ja, det är halv meter bara. Bra jobbat. Var det bra på riktigt? Det var bra. Om man jämför med de andra? Det är bra. Ja, det var kul i alla fall. Ja, men det var ju ingen snack om saken. Där vann ju du. Du och jag står och kastar grejer. Du kastar paddelack, jag kastar bollar. Jag försökte ju först ta med mig ljuset ut. Alltså jag tänkte jag lägger det i hinken för jag måste använda redskap. Och så går jag ut från ladan. Och så kastar jag iväg det så långt jag kan med hinken för jag får inte röra ljuset. Men ljuset fick inte lämna. Nej. Och då kopplade jag det som i mitt huvud. Okej, jag måste göra grejerna här inne. Jag vet inte varför. Ja. Bara för att ljuset inte fick lämna. Man är ju dum. Tyckte du var jätteduktig? Fint med bollen där. Ja, det otroligt var jävla, att du... Ja. Alltså det är inte ju en på tusen. Ja, det var helt otroligt. Ja, det var faktiskt sjukt. Jag kommer ihåg både Niklas och Gabriel bara, vad i helvete? Ja. Alltså bara veken. Ja. Från 9 meter. Eller ja, ljuset såg still. Du bara veken. Ja, jag vet. Fattar du? Du veken. Av. Ja. Det var jävla veken. Tävling nummer 2. Ja. Hej. Guten Tag. Komiskt geni. Hej. Hej. I'm back. Välkommen fram. Tack. Det kanske inte ser så mycket ut för världen. Nej, men vad fan. Men... Skämtar du med mig? Helvete vad du har pysslat alltså. Det jävla isbit. Den som blåser först. Med hjälp av kroppsvärmen, ta dig in till visselpipan. Den som visslar först vinner. Din tid startar nu. Oj. Helvete vad du pysslat. En isbit. Det var inte som att det var visselpipan som hade kommit till. Det var att han har gjort en isbit. Men ja, det är alltså en kub, ni kommer se det. En kub med en sån domarvisselpipa. Ja, det var en stor isbit. Det var ju det. Ja. Och jävlar. Ja. Nej, fan, vänta lite. Med hjälp av kroppsvärmen. Det är ju så här jag behöver göra. Med hjälp av kroppsvärmen. Får jag bita den då? Det är ju kropps... Det är en del av en kroppsvärme. Ah! Men, nej! Nej! Vet du vad? Vet du vad? Jag måste få bort det här bara. Så här ska man göra. Kolla nu.
Ni kommer inte tro mig, men det här, jag gör det här ibland på morgonen. Ja. Det här smälter fort som fan alltså. Med hjälp av kroppsvärmen. Liksom fan, jag pissar ju precis. Jag pissar precis. Det är ju kroppsvärme. Ja. Jag pissar precis. Kan jag få fram mer kiss? Med hjälp av kroppsvärmen, ta dig in till visselpipan. Jag får skit. Ni tänkte aldrig kissa på den eller? Eller nej, nej för helvete. Du ska ju blåsa i den här. Du ska ju blåsa i den här. Efter du har kissat. Ja, jag ska inte suga på den. Ja, men du kommer fortfarande kiss i munnen då. Ja. Jo, men du kommer ju... Ja, men det är smart. Men det första jag tänkte bara, ja. Precis innan jag gick in så kissade jag i kontoret där. Ja. Så kroppsvärme tänkte jag, piss, den kommer ju smärta. Köpte en röven tänkte jag, där är varmt som fan. Och just så... det. Ja. Jag får sprida ut det lite då. På kroppen tänker du? Ja, hur fan ska jag... Nej, det händer inte mycket då. Du är så naken. Men vart är de varmaste platserna då på kroppen? Är det mellan skinkorna? Ja. Men nu att jag ska köra upp den här? Jag vet inte, men det är varmt där i alla fall. Ah! Nej, nu är det komma grejer! Hör du med mössan? Du ser ut som en seriefigur. Som har snattat någon. Du har snattat i en sån marknadsstånd. Du vet, ett äpple. Jag blir ju stressad där. För att jag tänker så här, det finns ett sätt som inte jag tänker på. Ja. Så jag blir bara så här. Jag vill bara få bort det liksom. Ja. Ah! Nu rinner det, vet du. Men så här, det är... Ah! Jo, det här var rätt sätt att göra på. Ah! Ah, kallt! Så var jag. Det här skulle jag gjort från början. Det blir ju för kallt, det här kan ju inte grabbarna ha löst. Ah! Får jag köra på dig lite? Lite skönt, faktiskt. Nej, jag måste ju missuppfatta det här. Kroppsvärme? Ja, men en kropp, det kan ju vara... En kropp, är inte det en form typ eller något? Jag vet, alltså en kroppsform. Ja, jag vet inte. Jag tänkte, du tänker alltså också att det finns något. Fast jag patta typ. Nej, kropp är liksom en form typ eller? Vad är kattpau tänker jag? Nej, men du tänkte ju så här, okej. Okay, det finns ett sätt som inte jag tänker på. Kropp, jag tänker inte utanför boxen här. Ja, men precis, jag tänkte så här en form, kropp. Kroppkaka. Man kan ju säga kropp om ett ljus tänkte jag att det är en kropp. Ja. Ja, det ser någon ut som en kropp. Ja, jag tror det är det jag försöker göra här. Du kan inte mena på allvar att jag ska smälta den här i händerna. Det är ju svinont. Ner med. Där har vi den. Där får ju vem som helst att vakna. Ja! Nej men! Ja. Nej! Nej, nej! Nej, du visar! Nej! Jag köpte en röv. Okej, om jag gör så här. Men du, Jonas, du körde pungen. Det var fan helt otroligt att du ändå... Ja, jag fick hade upp. Du värmt så jävla länge? Ja. I pungen? Nej, inte så länge. Jag det är i pungen. 5 minuter tror jag. Nej, men alltså, när jag stoppade ner den här, då blev det varmt alltså. Va? Kallt menar du? Jo, men alltså, den blev ju... Det blev varmt. Men du körde under pungen. Ja, exakt. Det var ju faktiskt väldigt roligt att se hur ni har tänkt. Om jag gör så här... Det är min kroppsvärme. Så, det är min kroppsvärme. Är det med hjälp av kroppsvärme? Nej, det är min kroppsvärme. Jag kan få Gabriel. Man ser ju att det är Machal. Ja, okay. Är det en annan visselpipa här någonstans? Är det en annan visselpipa? Det ryker så jävla mycket. Du får hjälpa mig lite. Nu blir jag lite... Det är den här jag ska göra med kroppsvärmen. Är det damp visselpipan? Med hjälp av kroppsvärmen. Ja. Ta dig in till visselpipan. Den som visslar först vinner. Jag har precis passerat 5 minuter så det här, nu är det nära. Där stoppar vi klockan. Bra jobbat. Bra. Åh jävlar vad snurrig är du. För att du blåst så mycket? Ja, jag låg ju såhär. För att jag tänker, det blev ju varmt då samtidigt så jag blåste för att få in smälta isen i visselpipan. Det var det som var problemet, när jag fått fram visselpipan, då var det ju lika mycket smält is inuti den ju. Ja, just det. Så jag fick, det gick ju inte blåsa. Helt snurrig. Snyggt jobbat. Kom, får du känna här. Kom, får du känna här. Så.
Vad varmt det. Snyggt! Ska du ha den här igen? Han får den av mig. Får den? Ja, den tar den. Tackar. Den som visslar först. Stannar jag tiden där? Jag visslar ju. 1:16. 1:16? 1:16! Ja, det är du lifehackade ju där. Alltså, du tog det igenom, alltså du fuckade ju systemet. Det här var ju inte tanken. Nej, alltså jag kopplade ju det samtidigt som jag läste texten. Så jag hann ju aldrig ens testa att smälta den. Han skulle ju skrivit, för det var ju Gabbe, jag tänkte inte heller på det här. Nej. Han skulle ju skrivit den som visslar i visselpipan. Ta sig in och sen den som visslar först vinner. Ja. Mm. Nej, det var lifehack alltså. Supersmart. Grattis. Fan, ja, just det. Jo, jag tänkte inte. Ja, just det. Den som visslar... Du skämtar med mig. Du skojar. Bra jobbat. Adam var bra alltså. Helvete. Bra jobbat. Ja, jag skulle inte vissla i visselpipan. En tolkningsfråga skulle jag säga. Men väldigt bra jobbat tycker jag. Ja, det där är... Ja, det är bra. Ni två tog ju en... Vad hade du för tid? Ja, det vill man veta. Alltså grejen är att jag gjorde det här på typ 7-8 minuter. Jaha. Mm. Så... det är ju klippt som att vi är ungefär samtidigt, men du gjorde det på en minut. Ja. Ja, ja, du kom på det lite för sent, ja. Ja, jag tror jag var sist där. Mm. Hur långt, ja, men det var det, jag framme, han sa det 7-8. Ja. Hur långt in var du i visselpipan? Hann du smälta den någonting? Ja, jag kom åt hålet. Det är inte med i klippet här, men jag kom åt hålet. Så det var nästan att jag kunde vissla. Jaha. Så här, men nej, det var jättemycket kvar. Alltså. Mm. Det var en rolig tävling och väldigt påhittig tävling. Aldrig liksom tänkt på det. Ja, du utforskar ju. Ah, jag tog det ju verkligen ordagrant, smält skiten och blåser den. Den här är ju väl, jag vill bara säga det här. Den här nästa är ju ganska rolig. Jag har inte sett hur ni har gjort, men jag vet ju Jonas att du har inget doftsinne för du har haft corona. Mm. Och, eller lite har jag ju, men jag... Till exempel igår, det luktade skit när vi var i Kviberg. Ja. Äggmök alltså på hela gatan. Kände du inget? Och Jonas bara, jag känner inget. Nej. Det luktar bedrövligt. Ja. Det skulle bli kul att se hur du... Ja, här reagerar jag på dofter. Alltså, här kände jag smaker alltså. Men det, smak, ja. Ja. Jo, men det smakar kanske bättre än vad det luktar. Ja. Hallå, min kära vän. Hallå. Välkommen fram till mig och det lilla bordet som jag har dukat upp med alla underbara härligheter. Ja, identifiera vätskorna. Mest exakta identifieringen vinner. Ja, det här är så jävla. Det här skulle kunna vara tjursperma liksom. Okej. Står det lång tid här på mig? Okej, nej, det är ingen tid utan det är bara den som vinner. Okej, då börjar. Ingen tid. Du får bara spruta parfym på din handled. Noggrann, använd alla sinnen. Nu tänker jag, är det så här, ska man misstolka all jävla skit här nu? Jag vet inte. Men du får göra precis vad du vill med ballongen. Du får bara klämma pipetten i munnen. Klämma den i munnen. Vad fan är det en jävla skit där i? Du får bara spruta parfymen på din handled. Ja, en parfym. Vet du vad jag tänker på direkt? Alltså, jag övertänker varenda jävla tävling. Så jag tänker hela tiden att när det står på lappen att man ska identifiera och du sprayar på handen, då tänker jag, det är inte det jag ska göra. Nej, exakt. Jag ska göra något helt annat. Så liksom. Och så blir det bara pannkaka. Ja, men... Övertänker jag. Vet du vad jag tänker direkt? Nej. Äggvita. Men det är lite förrinnande. Äggvita och vatten, kanske. Det luktar fan gott. Det här luktar inte dumt. Det här luktar perfekt. Smaka och slicka. Och... Kan man smaka? Jajamän. Ja, det är allting det här är saker som går att äta. Ah, fy fan. Fy fan, det smakar röv alltså. Ska jag skriva röv? Röv? Nej. Skriva röv. Rövvätska. Skriva röv. Ska jag skriva... Nej. Det ska du inte göra. Jag ser vinäger och ägg. Vinäger och äggvita. Vinäger slash... Nej, äggvita. Och äggvita. Om vi börjar med den här. Det var ju varmt i kaffe. Du får bara skjuta på svampen. Mm. Så tar svampen. Så luktar jag. Nej, men fy fan!
Har du pissat den? Fy fan vad luktar. Nej men fy fan. Vad är det för något? Vad är detta för någonting? Du får bara skjuta på svampen. Fy fan vad det luktar. Men du är svett eller någonting. Nej fy. Riktigt äcklig svett. Riktigt äckligt svett. Ska jag skriva det? Vad är det för någonting? Vill du smaka lite? Den kommer jag inte smaka på. Du får bara suga på nappflaskan. Välling. Du får göra vad du vill med ballongen. Varm vätska. Varm vätska? Ja. Det var säkert. Det var en väldigt exakt identifiering. Mest exakta identifiering vinner. Ja. Mm. Varm vätska kan ju vara lite vad som helst. Det känns inte som exakt. Ja, väldigt specifik. Kaffe. Jag skriver kaffe på dig. Ja. Alltså vad är det här för skit? Smakar på allt. Ja, jag smakar på allt. Ja. Åh, fy fan, verkligt. Vad känner du? Det är salt in i helvete. Salt kan du skriva med. Salt, mjöl och vatten. Salt, mjöl och vatten. Men det är väl inte så nej, jävla äckligt. Nej, nu efterhand så är det så här, det är så jävla dålig gissning. Åh, fan, salt! Sån influencer bara, åh! Usch! Det ser ju ut som sagge där. Är det sperma? Ja, det tror jag tror också det. Är tjursperma. Ja, det är roligt. Det är sagge där. Är det sperma? Åh, fy fan! Vad är det här? Usch! Drar du? Ska jag skriva det? Gabriel! Du får bara klämma på pipetten i känsligt i munnen. Nej men, Kalle. Kalle! Vad gjorde du? Varför gjorde du det? Du är kreativ. Du får bara klämma pipetten i munnen. Ja. Så jag tänkte att man får inte trycka med handen, man får bara trycka med munnen. Men vad i helvete? Alltså Kalle, du tänker alltid att allting ska vara för så mycket utanför boxen. Ja. Så du tänker hela tiden att... Ja, det är kreativt. Klickar du på den? Salladsvätska. Salladsvätska, bra. Vad fan är salladsvätska? Alltså vet du, jag tänkte att det ska vara att jag skulle säga vad för typ av vätska bara. Och så att det skulle vara det här typ säga varm ballongvätska. Ja, salladsvätska. Men jag vet salladsvätska? Inte. Jag är så jävla korkad här. Vad fan fick du salladsvätska? Ja, vad är det för någon? Jag tänkte att det var någon jävla pesto vinäger eller någonting, jag vet inte. Jag vet inte. Jag gick för långt. Ja. Du smakar på den. Nej, fitta. Den smakar röv. Men du känner inte doften. Jo, herregud. Men du smakar ändå. Ja, alltså man ska ju smaka. Man måste ju veta vad det är. Citronsaft. Senap. Citronsaft och senap. Ja. Jag för mig att det var citronsaft. God kombination. Det är ingen som har dött av det. Nej, det är mysigt. Det är gott. Fy fan. Smaka. Nej, aldrig i livet. Jo. Och jag sa, ingen som har dött av det här. Citronsaft. Vet du vad grejen var? Du var inne för först. Ja. Och sen kommer jag. Mm. Och det har ju blivit någon jävla reaktion i vattenflaskan på den här citronsaften. Ja. Så att det doftar ju avlopp. Ja, ja. Men vi hade olika svampar hade vi. Ja, exakt, det var olika svampar hela tiden. Men jag tror inte den vattenflaskan, det hade inte hunnit bli. För han hade den precis innan. Det doftade inte avlopp. Det var de värsta. Det var svett, det var sperma, det var avlopp. Men jag avlopp, tyckte det var stark det, doft. Det, ja, det var så konstig doft. Så det var... Nej, det var så konstigt. Vad fan var det? Smaka. Aldrig. Jag har kommit bi. Fy fan, vad lukta. Det här är ju alltså... svett. Eller någon... Det här är ju inte... friskt. Hur har fått ut så mycket svett? Det luktar ju för jävligt alltså. Och det är inget du köper på ICA kan jag säga. Det luktar... Upp! Är det... Nu känner jag igen det. Nu är det någonting här. Följ det ner. Är det en gammal mopp... du har haft... Ja, där har vi det. En mopp med gammalt vatten. Det är det. 100%. Så luktar moppen. 100%? Gammalt moppvatten? Ja, det är det. Okej. Okay. Gillar du ballonger? Ja. Jag älskar skiten. Ja. Och du alltså ballonger. Vätskefyllda ballonger. Det spelar ingen roll om det är tråkigt möte. Häng upp tre ballonger, det blir skitkul. Allt med ballonger är roligt. Det är fysigt det. Ja.
Har du prutt i ballongen? Va? Är det varm prutt? Alltså, jag luktar och smakar på allt. Och sen så, vad finns det? Jag älskar det. Åh, herrejävlar. Ska vi kaffe? Mm. Ja, nej men jag står fast vid kaffe där. Kaffe? Mm. Ska jag kaffe? Fy fan. Och så är det den där, ja. Den där, sån har du sett förut, va? Du får bara suga på den. Ja, det här är en nappflaska. Du får bara suga på nappflaskan. Ja, jag är så dum. Prova suga på den då. Nej, inte efter jag luktar på det här. Alltså jag säger innan bara, fan vad dum jag är. Ja, men det vet vi. Kolla nu. Du får bara suga på nappflaskan. Va? Varför det? Vad ska du fundera på smaken? Jag är nöjd så. För jag tänkte att jag bara gissar på vad det är. Och så suger på det här, så tänkte jag suger lite på det. Och sen så men hur bara, ska du gissa? Du måste jag kolla vad jag gissar. Det hänger inte ihop någonting alltså. Alla de här sakerna går ju att äta. Alltså det är inget farligt. Det går att äta. Man äter dem. Alla de här sakerna äter man. Ska man äta dem? Nej, men alltså du äter alla du de här sakerna. Du kan äta dem. Nej, fast jag tror så här också att mer eller mindre nästan varje vecka äter du de här sakerna. Kanske inte alla, men vissa. Ja, men det finns ingen som äter det här. Gammalt moppatte, nej. Nej. Det är fan. Det är en bra ledtråd. Nu har ju svarat. Jag väntar lite här nu. Så det här skulle man kunna servera i mat. Jag skulle aldrig servera grabbarna någonting som är oätligt. Nej, men förstår så du? Så mycket nej, kärlek men, har jag. Hallå, så här. Går det här på tid nu förresten? Nej. Jättebra. Står det i brevet? Jättebra. Det har gått ganska långt. Ja. Kanon. Och det frågar du nu. Ja, tio minuter in. Det gjorde det inte. Men så här är det. Det här, det är skillnad på om man kan äta det. Eller om man vill äta det. Nej, men fattar du vad jag menar? Ja. Alltså, så här, det är klart, vissa så här skurmedel kanske du kan äta utan att dö. Men du har ju inte det i mat. Men det här har man i mat. Det var lite olika ingredienser där. Kardemumma. Kardemumma. Jag suger i mig. Fan, mycket du tar. Det var så mycket. Det var god ju. Nej. Ska du ha mer? Ja. Det är lite Dr. Pepper är det. Ta bort Coca-Cola. Dr. Pepper. Jag håller fast vid Dr. Pepper. Dr. Pepper? Ja. Säger du? Jag säger bara det. Det är bara Dr. Pepper. Avslaga Dr. Pepper. Till och med det. Ja. Avslagen Dr. Pepper. Mm. Tack! Tack själv. Men du, sen i slutet då måste du avslöja allt va? Ja, vi får se. Jo, ja. Ni kommer få reda på vad ni ätit, jag lovar. Du får göra vad du vill med ballongen. Ja. Nu ska jag bita ett litet hål så att det skulle rinna ut så. Ja, kaffe. Kaffe. 100%. Kaffe. Kaffe? Kaffe, ja. Du skriver kaffe då? Ja, det var lite varmt där också. Ska vi se om man kan klämma ut lite kaffe här. Ja, det är kaffe. Kaffe. Kaffe, den är du säker på? Ja. Du får bara spruta parfymen på din handled. Fan, du läser hela brevet då. Vi har ballong, vi har en parfymflaska, vi har en nappflaska, vi har en svamp, vi har en vattenpistol och så har vi en pipett. Hej då. Jävla svin alltså. Va? Va? Varför? Nej. Du var helt säker på att du knäckte koden där. Ja, exakt. Det går ju inte ihop. Det står ju vätskor. Fan vilka mesar det är. Smaka på skiten och gissa. Gissa på för... Jag blandar ihop det alltså. Fy fan! Det är så dumt det här. Va? Det är mina föremål. Nej, jag vet inte. Tack och hej! Ska vi läsa en gång till? Identifiera vätskorna. Mest exakta identifiering vinner. Ja, men vet du vad? Jag identifierar mig. Så tänkte jag, fast jag tänkte vätska i. Jag la på det. Så du och jag gjorde ju samma sak där. Fast jag la till nappflaskevätska, ballongvätska. För att jag trodde att det var alltså hacken. Ja. Fan, fick ju noll rätt. Men du sa bara vad det var för grejer som låg på bordet. Ja. Grande finale. Grande finale. Och vi får se hur Gabriel presenterar ställningen här då. 50 poäng kan man plocka nu. Ja. Jaha grabbar, det har gått bra för er tycker jag. Har du det? Tycker du verkligen det?
Ja, det är lite varierande liksom, resultat. Och nu kommer vi till själva sluttävlingen i den här fina Bäst i test JLC. Och först tänkte jag bara dra så här, vad var det för vätskor egentligen som ni smakade på? Vissa smakade på, vissa smakade inte på. Och då är det alltså, jag kan dra det från första början vid nappflaskan. I nappflaskan... Ska vi skriva något nu? Nej, behöver ni inte göra. Så var det avslagen Dr. Pepper. Och det var ju någon som sa... Sa du Dr. Pepper? Jag sa Dr. Pepper. Ja, men var den avslagen? Ja, men det du sa jag. Det. Vadå, det har fortfarande Nej. Dr. Pepper. Ja, fast vad var det? Avslagen. Dr. Pepper. Vet du vad jag sa? Nappflaskevätska. Ja. Du hade fan inte fel. Och i den lilla vattenpistolen, som också var väldigt varierande liksom, resultat, var ju vattenpistolsvätska, såklart. Nej, det var citronjuice. Men någonting har hänt i den, så när jag smakar på den efteråt också så var det ju, det har blivit några avloppsvattens varianter. Det har ju jäst i den här, tror jag. Så liksom, summan av kardemumman var liksom att det var ingen twist på det här, utan det var bara att smaka på vätskorna och se vad det är. Liksom. Ja, men tycker du det gick bra eller? Gick det helt du gick härifrån för fan. Du gick härifrån. Ja, visst. Gick du härifrån? Ja, blev så här. Men du smakade på grejerna eller? Ah, hälften. Ja, men jag smakar bara på hälften. Jag identifierar för. Men det stod att man skulle smaka. Jo, en grej kanske smakar på. Nej, men jag tänkte att det var här. Nu fattar jag någonting. Jag har pipettvätska, vattenpistolsvätska, nappflaskvätska. Ja, jag gick istället och så sa jag vad det är föremål. Alltså det är en vattenpistol. Ja, det var ju i alla fall fel. I pipetten så var det ju, såg ju lite halvskumt ut. Men det var salt. Det var alltså fiskfond. Koncentrerad fiskfond var det. Ja, parfymen var ju inte en parfym. Och det är alltså, ni vet, spadet. Från liksom hamburgergurka som ligger i lag. Och spadet från den gurkan. Och ballongvätskan då? Ballongvätska, det var ju kaffe. Två som hade rätt faktiskt. Det var ju kaffe. Det sa jag med. Ja, det var... Nej, det sa ballongvätska. Ja, men jag sa viktigt sen och sa. Ja, men jag har protokollet här nämligen. Så att det är någon som har... Så du har liksom sagt vattenpistolsvätska. Och alltså föremål på vätskan liksom. Och du har sagt föremål. Och sen sa du ändå kaffe på ballongen. Så du bröt det? Ja, jag bröt det inte alls. Så jag bara, ja, men kaffe. Jaha, smart. Då fick du ett poäng där. Ja, jag tror jag fick ett på den här. Kaffe. Och det har du skrivit, så du fick ju ett rätt. Så alla fick ju rätt. Men då är den totala ställningen inför sluttävlingen där ni kan vinna massvis av poäng. Så är det så att Jonas, du leder. Yes! Med 20 poäng. Ja. Kalle. Stabil ledning. 17 poäng. Oj, det var tre mellan. Och Lukas, 14. Men i den här sluttävlingen så kan ni alltså få 25 poäng. 25 poäng? Yes. Sluttävlingen kommer att vara så här. Nu vill jag inte att ni tittar på varandras papper. Ni har ett brev här. Som du får läsa. Losse Kortot, Fulle Buldur, Sicke Toltot. Vad är det här på vanligt språk? Oj. Nej, jag skojar bara. Jag skojar bara. Oj. Ska vi börja skriva? Skriv ner 10 djur. Ni har 2 minuter på er. Er tid börjar nu. Skriv ner 10 djur. Er tid börjar nu. Nu. 10 djur. Och se hur det går för dem egentligen. Och skriv ner. Jag är klar. Ja, det är faktiskt 10 djur som ska skrivas ner. Ja, du skrev 10 djur. Ja, så skriv ner 10. Det är så kul för nu börjar de överanalysera allting också. Ja, det har gjort sen. Ja, det har du verkligen gjort. Men inte den här gången. Du är duktig! Alcell och Hotshot sitter bredvid varandra och skriver 10 djur. Alcell och Hotshot. Vi är söndersponsrade. Tiden är ute om 5 sekunder. Vet ni vad ni ska göra nu då? Nu ska ni skifta. Ge den till personen som är till vänster om er. Så det går ett varv runt. Så. Sluttävling del 2. Byt djur. Byt djur. Med varandra. Det har ni gjort. Det har ni gjort. Det har vi gjort, ja. Vadå byt djur? För att förtydliga att det är inga riktiga djur, utan det är djuren vi har skrivit. Byt djur. Du överanalyserar också. Ja, exakt. Och det roliga är att du tänkte att nu börjar det. Men det har vi gjort. Det. Byt djur. Och går då? Ja, det har ni gjort. Just det. Ja, just det. Vi övertänker alltid. Vad har det redan gjort? Okay. Kommunicera din motståndares djur genom att säga bokstaven som kommer innan djurets första bokstav i alfabetet. Upprepa bokstaven om och om igen samtidigt som du imiterar djuret. Du har 3 minuter på dig och för varje rätt svar får du 5 poäng. Vad kommer fram för... Ja, nu ska vi se alfabetet.
Ja, så säg, så att ni fattar, säg att det står björn. Då ska du bara upprepa och säga a, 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 samtidigt som du ska likna en björn. Jag tror folk fattar, det var nog bara vi som var sittröga. Tror du det? Liksom. Nej, men det är ganska fort ju. Ja, jag fattar. Det är ganska fort. Ja, men det var en bra förklaring. Ja. Ja. Jag får nästan ta fram alfabet. J, ja, J, ja. J, om och om igen. Om och om samtidigt igen. Samtidigt som, igen. Nej. G. Samtidigt som du imiterar vad det är för djur. Okej, vi gör så här istället för att det här är ju Lukas lapp. Istället för att Lukas och Kalle ska gissa vilka djur det är, för Lukas vet ju, det är han som har skrivit lappen. Då är det bara du, Kalle, som ska gissa på. Jag tar fram alfabetet. Jag lägger den här. Ja, jag kan inte, det kommer inte upp så snabbt i huvudet. Nej. Okej, är du med nu, Kalle? Ja, men nu fucking kör vi. Ja. Nu får du vara snabb. Nej. Man kan, han kan ju fucka för mig. Ju bättre du imiterar ditt djur, ju lättare för Kalle att gissa. Ja, men han, får jag göra ljud? Nej. Ja, bokstaven som kommer innan. Ja, men Kalle, nu får du vara snabb. Ja, du gör det bästa. G. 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 Vad kommer hund? Ja, vad var det? Vad var det? Okej, det här är två. F. F. Eskimo. Gädda. Batu. Eskimo. F. Groda. Ja. Ja, du är bra. Är det va? Det kanske är tvärtom. Vilka jävla djur? Det kanske är tvärtom. Det kanske är tvärtom. Det kan ju inte alfabetet. Nej, det stämmer ju. Å, Ä, Ö. Ja, just det. Du sa Å och det var Ä. Ja, det stämmer. Ja. Men vad är det för? Lodjur. Va? Vad sa du? Lodjur. Nej. Det är ju R. L menar jag. Vad sa du? Hjort! Nej! Rovdjur! Nej, andra! Räv! Nej, det andra! Stora hål, du ska också bara in med... Vad heter, vad var det för bokstav? Q! Q! Hur ser djuret ut? Q! Eller nej, eller så. Kul. Det är roligt att du får bara säga bokstäver också. Vänta. Kolla, här var en hel imitation av att jag skjuter djuret och sen äter jag upp. Jägare. Kolla nu. Du är jägaren, djuret och du sitter och käkar efter. Ja. Eller nej, eller så. Kul. Ja, men det är en. Nej. Kul. Nej! Jo, I-Q-L-M-N-O, eller? Nej! I-Q-L-M-N-O, vad gör du? Jag fick panik! I-Q-L-M-N-O! Nej, jag sa I-J-Q-L-M-N-O, eller? Jag vet inte fan vad jag sa! Jo! Ja, men man får ju hjärnsläpp! Ja, det får man! Rådjur! Ja! Rådjur! Nej, R! Va? A! K! Vad sa du? R är det ju inte K, va? Ja, men I-J-K-L-M-N-O. Du sa I-J-Q-L-M-N-O. Jaha! Jaha! Men... Det var så du tänkte. Jag fattar inte hur du tänkte för. Ja, ah, nu fattar jag. Men roligt, vi löste det slut. Ja. Rådjur, I-J-K-L-M-N-O. Ja! I-J-Q-L-M-N-O. A! Bäver. Bra! Okej, stolt. Ja. Örn. Ja. Okej, nej, A. Va? Bo. Ja, A. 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 Då kommer A. Björn. Nej. Va? Jag skulle ju säga A. A. Ja, egentligen ska du ha avdrag på det här, för vi säger bokstaven och vi låter som djuret. Ja. Alltså. Jag har en val. Blåval. Ja. Okej. Blåval. R. R. Oj. Okej, nu. Stopp. Nej, bra. Spindel. Fast det är till slut så glömde jag, var det bokstaven innan eller efter i alfabetet? Ja, efter, ja. Fan, bra jobbat, Kalle. Ja, men du, det är vet du vad fan är det? Och sen la du det på alla fyra, då fattar jag. Ja, och jag säger bokstaven innan.
Ja, om och om igen, samtidigt som du imiterar ljudet. Ja. Kör vi! Okej. Okay. Blåmes. Björn! Ja, vad fan. Ja, det är ju björn då. H! Iller! H! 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 Nej men i... Iller, vad fan! Jag håller på i! H! Men vadå så? H! H! Jag fryser! H! Isbjörn! H! Vad i helvete, det var ingen iller! En iller! Iller Göran! Okej! E! E! Fågel! Mes! E! Fågel! Ja, E! En flamingo! E! Flyger! Få... E! Åh, fan vad jobbigt det här var! E! Fläderfä! E! Fan! E! Kolla! E! Ja, men det är ju F för fan! Ja. F! Fågelörn! Ja! E! Vad fan! På F! E! Falk! Ja! S! S! Är det en bokstaven? S! S! T! S! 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 Skärde med kniv och gaffel. S! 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 T! T! Det här kommer inte jag ihåg. Eller... S! Men vad fan är det? Med kniv och gaffel eller vad fan? T! T! Ta ett nytt! Ja, passa då! Är det torsk eller? Ja. Vad fan var det? Jag har ingen aning. Torsk. Så? Trupp! Var det en tupp? Ja, det där är så jävla sjukt! Det är torsk ju! Det är så! Var det tupp? Tupp det för fan! Jag vet fan. Var det torsk? Så! Tupp! J! J-K... J! Katt, ja. G! Och häst! Häst! Time's out! Time's out! Vad fan gjorde hästen där? Jag sket som en hund och så var det någon som plockade upp bajs. Äter mycket torsk. Och jag sa till Lucas här, torsk, han bara, gör de så? Nej, tupp var det förra! Tupp var det förra! Va? Han är så disträ där. Hallå, är du med? Ja, nu kör vi. G. Häst! Ja. G. Igen. G. Hingst. Nej men vad är det för bokstav? G. Häst igen. Nej men vad fan? Kom G. Ja. I. K. Katt. Ja. F. Ja, jävlar. Stångar, tjur är det ju då. Nej, det är ju inte G. Så här. G. Så. Men vänta, får jag göra mer? Vad är det mer än stångar? Jag fattar inte stångar nu. Så. Va? G. Ja! Nej, vi vet inte. Ja. Du sa aldrig. Vad var det? Ja? Varför? Okej, ja! Var det jag som sa det? Nej, någon skrek ja som att det... den är svår. Jonas bara G! Ja! Yeah! Yes! Det är rätt! Get! Nej, den var svår. Get var det, just det. Vad var det? Get. Gris, en asbara gris. Springer in i bort. G! Ja! Kom igen! Ja.
kollar på kanel. Nej, jag kollar på kanel. G. Kanin. G, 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 G. A, B, C, D, E, F, G. H är det. G. H. Hare! G, G, nej. Ha, hamster! Yes. Ulla. Ulla. Det här är ju min lapp ju. Nu kommer du på det. Nu kommer du på det. Det är min lapp. Det är för fan min lapp. Åtta djur. Hälften din. Det fattar jag nu. E. E. Men vad fan. Fisk. Du har inte gjort någonting. Men vad fan. Helvete vad fan var det. E. Ja. Fågel. Ja. Det, alltså det är... K. K. Va? Är det I eller? K, I. Är det en lama? Ja. Eller L? Jag tänkte på I. Fan, vi hade ju problem med alfabetet. Jaha, det var slut där? Ja, det var därför han... Okej. K, I. Ja, det är svår. L blir K, L, N. I, I. Ja. Är det I, va? Det är illa. De är ju så jävla oförutsägbara också. Nej, skitbra. Läckte om att Geten var svår. Geten, det var en gris. Ja, gris. Det kan ha varit en... aggressiv gris! Ja. Vilken jävla tävling, va? Ja, det här var, den här var roligast. Svårast var den innan denna, skulle jag säga. Ja, men den här var sjukt provocerande för att man fick bara säga bokstaven och man ville säga så jäkla mycket mer. Ja, exakt. Man vill bara låta som djuret mer, du vet, så här. Och ska man bara, i, mer, vill man bara, Ni gjorde bra ifrån er. Till och med så bra ifrån er att det har skiftat om i poängställningen. Tredje plats går till Lukas. Ja, men vad fan, du hade ju skiftat om saker. Ja. Och då, vinnaren av 10 000 kronor att skänka till välgörande ändamål och äran är Jonas! Här kommer gänget på Teofil. Det är det fina köket. Ja, kolla och fint. Kom in här. Hela vägen från Jönköping. Tack, tack så mycket. Hela vägen från Jönköping. Ska du dra den? Ja, men, kör den. Håll i där du. Så får vi se. Är du med? Vad fint. Postkodmiljö är det. Ja. Oj, oj. Ja! 10 000 kronor. Fan, den här är ju stor. Ja, vi måste säga det. Så jäkla fint av dem att vara med och sponsra på det här. Det är ju skitfint ju. Ja, det var ju också väldigt kort varsel berättade Gabriel. Ja. Jag tror vi spelar in det här onsdag, om jag inte minns fel, tisdag onsdag, och han hörde av sig till dem fredag veckan innan, och att de har såhär snabba pucken nu vill ha. Stort tack till Teofils. Vad vill du skänka pengarna till? Jag vill skänka dem till det finns ju mycket grejer man vill skänka till, egentligen. Fan, det behövs mer än någonsin nu ute i världen liksom, men min kära far gick bort i cancer, så cancerfonden känns rimligt. Det är bra. 10 000 till cancerfonden. Mycket bra. Jättebra. Bra styrt! Ja, verkligen. Jag tyckte det här har varit skitroligt att styra. Ja. Ett, för att ni är ni. Jag gillar er och ni är för jävla sköna. Två, för att det här programmet Bäst i test. Behöver du bli programledare? Nej. Jo, Gabriel! Nej, men det är ju ett sjukt roligt program. Ja. Och ja, det behövs lite mer på YouTube, tycker jag. Ja, det behövs det. Exakt. Jag tycker det här var helt otroligt bra. Det är svinkul. Ja, jag kan säga så här, det är ju till 90% din förtjänst. Alltså, du har gjort otroligt bra. Allting är... De sista 10% är Bäst i test. Ja, nej, 8. Ja. Vi står för 2. Just det. Ja, nej, det här var grymt. Jag hoppas att ni tycker det här var kul och att ni vill se fler av de här, för jag vill spela in fler av de här. Det här var ju kul. Ja. Jag roddar mer än gärna flera. Ja. Släng en like om ni, eller en kommentar om ni känner att vi ska göra fler avsnitt med Gabriel. Det var jättelänge sedan vi sa att vi vill ha ett like-mål. Ska vi göra det? Ja. Vi gör det. Men då säger vi 15 000. Så gör vi del 2. Det var lite snålt, eller? Snålt, men vi får ju inga likes längre. Nej, precis. Nej. Det är därför vi vill ha det. Ja. Vi säger 20 då. 20 säger vi, det borde vi få. Ja, det borde vi få. Gabbe, det tycker jag. 20. Ja, ja, för fan. 20 000 inte. 20, och då lovar vi att vi gör det nu. Ja, en del 2. Ja, någon annan del i Sverige. Ja. Eller utan annat.